förr så var serverrummet fullt av uttjänta kontorsmaskiner som vi installerade något annat på och använde som serveroperativsystem för att tillhandahålla någon form av tjänst. Det kunde vara en webbserver eller något liknande som vi installerade. Nu för tiden så använder vi istället en bra fysisk maskin och på den här fysiska maskinen installerar vi en hanterare av virtuella maskiner, en hypervisor, en host OS som vi helt enkelt tar och lägger våra virtuella maskiner på. Det är precis det där som vi ska göra här. Det finns ju många fördelar med att ha såklart en bra virtuell maskin huserad på en bra fysisk server till skillnad från att ha flera stycken gamla uttjänta kontorsmaskiner. Vi ska nu installera vår hanterare av virtuella maskiner som heter VirtualBox. Alternativ finns, men VirtualBox är bra och finns för de flesta operativsystem. För att hantera våra virtuella maskiner ska vi använda VirtualBox. Så steg nummer ett blir att vi googlar på VirtualBox. Första träffen jag får är Oracle Virtual Machine VirtualBox. Den trycker vi på. Det finns en stor knapp där det står Download VirtualBox 6.1 som är den version av VirtualBox som gäller nu. Du kommer kanske att ha den här versionen när du surfar till sidan och om det är någon helt annan version så är det ingen fara. Första frågan här är vilken är vår host? Alltså vilken är operativsystemet som sitter framför mig just nu? Vad är det för operativsystem på datorn som jag ska ha som hanterare av virtuella maskiner? Det kan vara någon Linux-distribution, det kan vara Mac OS, det kan vara Windows-maskin. I mitt fall så är det en Windows-maskin som jag sitter på just nu. Det är min fysiska dator som jag har framför mig. Jag laddar ner VirtualBox och när den har tänkt klart så trycker vi på öppna fil. Kan vi stänga ner det där fönstret. Nu startar installationen av VirtualBox. Så först välkomstrutan. Trycker på next. Här väljer jag vilka komponenter som jag vill ha med min installation. Låt oss säga att vi tar med alla komponenter. Jag kan även välja var jag vill installera programmet i vanlig ordning. Standardplatsen blir bra. Nästa fråga. Vad vill jag ha för ikoner och grejer? Jag skippar Quick Launch-ikonen och desktop-ikonen. Jag startar alltid program med att skriva programmets namn. Next. Och den ger mig en liten varning om nätverksinterface om att de kommer att bli resettade när jag installerar. Det gör inget. Install och installationen sätter igång. Färdigt är det, så jag tar och startar VirtualBox. Nu ska vi se hur det här programmet ser ut för första gången. Här möts jag av startskärmen för VirtualBox och på det här sättet så ser VirtualBox ut. VirtualBox är en hanterare av virtuella maskiner. Vi kommer att senare se att den här listan kommer att fyllas på med alla de virtuella maskiner jag har. Alla virtuella maskiner kommer att lägga sig i en lista här nämligen. Det VirtualBox är att den helt enkelt simulerar att vara en dator. Krångligare än så är det inte. Så VirtualBox simulerar att vara en dator. Vi kan titta på de olika menyalternativen. Jag kan ge lite inställningar. Jag börjar med att gå in under Preferences. Det är nämligen så att jag har några stycken hårddiskar i den här datorn.
Jag har en hårddisk som jag vill använda mig av mina virtuella maskiner. I många fall vill man ju att de virtuella maskinerna ska husera på en snabb hårddisk. Men i mitt fall så använder jag inte virtual machine i professionella miljöer där prestanda är allt. Så istället för att husera mina virtuella maskiner på en snabb SSD-hårddisk så väljer jag istället en mekanisk hårddisk som heter T-kolon i mitt fall. Så, nu har jag bestämt var någonstans mina virtuella maskiner ska lagras. Om jag har bara en hårddisk i datorn så behöver jag inte ändra någonting där. Vidare så finns det här möjlighet att kunna importera appliance, det är alltså en dator av något slag. Jag kan importera en dator, jag kan exportera en dator. Våra virtuella maskiner är datorer. Så här kan jag importera och exportera datorer. Jag kan hantera virtuellt media om jag har installationsmedia för till exempel Windows-datorer eller Debian-maskiner och så vidare. Så kan jag hantera mina virtuella maskiner här. Jag kan hantera nätverk för min host. Jag kan hantera nätverk i stort för hur allting ska fungera. Jag kan kolla uppdateringar av programvaran. Den kommer för övrigt att fråga efter uppdateringar varje gång du startar programmet. Och som vanligt, jag rekommenderar definitivt att installera alla uppdateringar som finns. När vi då har valt någon av våra virtuella maskiner som vi har här, när någon av de virtuella maskinerna är markerade, så kan jag skapa och lägga till maskiner. När jag väl har en maskin så kommer jag få betydligt fler val här nere. Det kommer vi att se. Vidare finns här lite snabblänkar till menyerna som vi var just inne och tittade på. Här har jag mina preferences inställningar. Snabbt åtkomligt. Importera, exportera, skapa ny och lägga till en virtuell maskin. Så på det sättet ser programmet VirtualBox ut. Det är tämligen lite saker som programmet erbjuder mig. Hanteringen av VirtualBox går ju ut på att hantera virtuella maskiner. Och just nu så har vi ingen virtuell maskin installerad. Så av den enkla anledningen finns det inte speciellt många val att göra. Jämför med om du exempelvis öppnar ett Word-dokument som är tomt. Man kan inte ändra speciellt många saker i ett tomt dokument. På samma sätt är det här. Men nu har vi installerat VirtualBox och det vi använder VirtualBox till är att hantera alla våra virtuella maskiner. Om vi skalar upp det här i en liten större kontext så tänk er att vi har en kraftfull fysisk server och på den här fysiska servern så installerar vi flera stycken virtuella maskiner. Vi har virtuell maskin som hanterar databas, vi har virtuella maskiner som hanterar webbserver, vi har någon annan som hanterar våran tidsserver, någon agerar DHCP-server. Vi installerar massvis med olika tjänster för att hantera de klienter som finns på vårt lokala nätverk. Och precis på det sättet använder vi VirtualBox till. Genom den här kursen kommer vi att antagligen bara ha ett fåtal virtuella maskiner i våran VirtualBox. Men om vi tänker oss helt enkelt att vi skalar upp det här, kanske landar vi i en situation där vi har 13 stycken virtuella maskiner, alla som gör sin grej i vår fysiska server. Och det är precis det som vi använder VirtualBox till. Vi ser till att hantera våra virtuella maskiner som i sin tur hanterar tjänster för vårt lokala nätverk eller för internet i stort. Så funkar installation av VirtualBox.